Välkommen till Hallå omställning nu. I första videon finns mer information. Nu börjar vi. Omställningsrörelsen, den tycker jag är jättespännande, som man nog kan förstå med omställningscafé och så vidare. Och det är ju det som är, eller som jag upplever som essensen där, det är ju också att man ger utrymme för alla. Det är liksom inte något med att man måste ha vissa kunskaper eller vara insatt från höger och vänster, utan det går väldigt mycket på viljan, på det lustfyllda, på det man känner sig entusiastisk omkring. Det här jobbar på det lokala planet, lokalsamhället som ska stärkas, och det räcker ju egentligen till en början när man är några få styckna som har lite brainstorming och lite idéer, och man har något som var lusten faller på att det här kunde vi tänka oss att ta tag i, och sen börjar själva processen sätta sig in i de här olika punkter vad man rekommenderar, och en del av dem är ju också förutom att inspirera varann och förhoppningsvis också bli fler som träffas eller gör vad det nu är man kommer fram till man ska göra, och bara tänka sig i sin tur hur det kan accelerera med en underifrån rörelse. Sen är det klart att när man tänker på hur kort tid man har till dessa påverkningarna eller liksom att få igång den stora accelerationen, så förstår man ju att den måste komma från alla håll och kanter. Men inte desto mindre är det ju viktigt också för att få med sig folk att det är också lite med glädje och lust och engagemang. När man funderar över omställningsrörelsen, så var det ju länge sedan det började, och en som jag i alla fall hörde talas om först, så var det ju Rob Hopkins och Totnes Town, som jag tycker man absolut ska titta närmare på. Det finns en, eller säkert många, men på YouTube, på TED Talk, att han själv berättar denna historia på sitt sätt, och vad man får med detaljerna, och är väldigt inspirerande berättat. Och han kommer också in på det här med att ens komfortzon, för många gånger så fort man ska göra stora förändringar, man har inte sett resultatet och man vet inte riktigt hur det ska bli. Det är klart att det är lite okomfortabelt säkert, men det är just när man lämnar den här komfortzonen, i alla fall för en stund, kanske inte för jämnan, att man ofta ser att det händer saker, att det utvecklas och att man tänjer på gränser, och på, ofta kan bli en väldigt positiv utveckling, att saker och ting kommer igång helt enkelt. Och när man tittar då på Sverige, som var med från, i alla fall vad jag vet, ett projekt i 07, och lite senare kom då Sverige ställa om, där har man skrivit upp det man, en del av den lärdom som man har fått genom åren. Och där är något de kallar de 12 stegen, eller som är de 12 stegen. Och där står så här: sätt igång, även om ni bara är 2 personer. Skapa goda relationer. Samarbeta med alla tänkbara. Öka medvetenheten i gruppen och hos allmänheten. Skapa delaktighet så att alla får bidra med sina tankar och erfarenheter. 4. Att omställningen kan börja. Lite fest alltså. Bjud in till visionsarbete. Väck tankar om hur vi vill att samhället ska se ut i framtiden. Starta
arbetsgrupp. Så gör det ni är intresserade av och bilda en grupp. Visa vad som händer genom artiklar i lokalpressen samt på Omställning Sveriges webbsida och Facebooksida. Lär av fram- och motgångar. Genom att kontakta omställningsgrannarna eller Omställning Sverige. Återta förlorad kunskap genom att investera lokala resurser och kompetenser. Bygg på människors lust. Det ska vara kul samtidigt i denna vår stora utmaning. Gör en lokal omställningsplan. På sikt behöver lokalsamhället genomsyras av andra grundfakta och lösningar på de utmaningar vi står inför. Så då har man i alla fall ett litet recept, kan man säga, på hur man går tillväga. Och mycket handlar ju just om att inspirera, engagera, få med sig några till. Och det är ju i alla fall något som vi alla kan, eller nästan alla kan, bidra med i det dagliga. Försöka att få med sig någon till och inspirera någon till. För det är ju en jättebra början. Sånga från jorden. Omställningen börja inom oss. Och det är då 32 röster för en ny relation till planeten. Den här har jag fått i present och är väldigt glad över och läst från. Det är mycket vita hörn här. Men jag kan i alla fall berätta vad som står här på baksidan. Sånger från jorden är en annorlunda bok om de samhällsutmaningar vi står inför. Med texter, poesi och serieillustrationer får läsaren möta 32 röster om hur vi ser på naturen och oss själva i relation till planeten. Här är inte grön teknik och politiska styrmedel i fokus, utan istället diskuteras psykologiska, filosofiska och existentiella frågor. De inre perspektiven på hur vi ska kunna ställa upp till ett hållbart samhälle. Vi hör till i Nacka kommun. Och jag tror till och med att de kallar sig också en grön kommun. Men jag tycker väl inte att det skiner igenom så värst. Och när man tänker på Värmdö kommun så har de ju haft framtidsveckan faktiskt med ett briljant program som bara har blivit större och större för varje år. Och där vet jag att många är involverade, det är ju bland annat Naturskyddsföreningen. Och så vet jag också att Pelle Thiel är en stor drivkraft även där. Så där tycker jag det kan vara väldigt inspirerande bara att plocka fram sådana program och se vad är det man har valt att ta med i den här man kallar för framtidsveckan. Det är ju ett projekt och där är det ju då massor av olika grupper eller folk eller företagare har något som de tycker att det här vill vi ha på programmet för liksom att stärka det här lokala sammanhållningen och att det händer grejer som man kan göra tillsammans. Vi fick också erbjudande om att vara med i programmet fast vi inte hör till Värmdö kommun, vilket ju var väldigt schysst. Och vi tackar naturligtvis ja till det. Vi var med på många av de punkterna som var på programmet i Värmdö. Så vi fick besöka, det var musteriet och vi besökte en odling men hvor man tillverkade rapsoljan och från egna odlingar och man fick liksom titta på proceduren. Och vi besökte en kille som jobbar med och är väldigt duktig på det här med mas
ugn att bygga ugnar med en stor massa som håller på varmen väldigt länge, alltså kort sagt. Sen är det klart att det här kan bli en grej man kopplar ihop, det hade han nu gjort, kopplar ihop med vatten. Alltså att man både varmer vatten och att även kan ha ett varmeförsörjningssystem utöver då den här stora massan. Så det var jättespännande, mycket inspirerande och kul. Så det är ju sådana grejer som kan vara med, fast man kanske inte själv har just möjlighet att göra något sådant. Det är inte det som är grejen, det är just att få vara en del av det vi själva erbjud i samband med detta. Det var ju visningar i trädgården och så var det lite introduktion när det kommer till bokashi-kompostering. När det kommer till det här med lokalsamhälle, som vi ju har förstått kommer att bli mer och mer avgörande för oss att bygga upp, då tänker ju jag på Helena Norberg Hutch. Hon är ju helt fantastisk tycker jag i det här sammanhanget. Jobbar massor med just att tala för och inspirera för framförallt lokalsamhället. Så jag skulle varmt rekommendera att verkligen gå in och titta på några av hennes, om det är TED-talk eller Earth-talk, för att också låta sig inspireras och också dra glädje och lärdom av hennes alla erfarenheter. Hon har långa erfarenheter inom detta. Och vi håller på att förbereda inför kafé-start. En del av det hela handlar ju om information, föreningar, framförallt som gör väldigt viktiga saker och som har gjort fina broschyrer, folder och tidningar med mera. Så jag brukar välja ut en del utav det och sen typ serverar vi det där framme. Något som alltid verkar populärt, det är de här små trevliga folderna. Så där kan jag ta med mig ett lille hjälp på en gång. Och den där, och så är den helt nytryckt där. Och så är det en här som vi också ska ha med oss. Så! Då börjar vi duka fram här fint. Och det är sånt som kan vara trevligt som gäst, att man har kanske fikat och sett sig omkring lite och ställa ifrån sig sin disk här på sluttampen eller sina sopor. Och så kommer man förbi den här lilla spisen och kan då lätt bli, tror jag, inspirerad att ta med sig lite information som man kan ha behov eller glädje av till sig själv eller någon annan. Och här är det igen sortering som gäller. Mycket skall till våran bokhylla som kunden då får lätt att genast se och ta del av, och annat blir lite mer inte undangömt, men inte lika lätt tillgängligt. Sådan sortering behöver jag göra. Jag har Pia gjort så fint nu, nytt hyllpapper och allt, och då blir det här som förboerna har sin plats med sina skrifter. Och då fyller vi på sen, så där blir en rejäl hyrka varje. Här där tänker jag plocka fram då de senaste nummer av olika
grejer och göra dem till läsexemplar. Det är lite sortering och en hel del bestyr. Och då är det ju kul när det också känns som att folk uppskattar detta och verkligen använder det. Lite grann som ska prismärkas. Och här börjar spaljin växa fram. Det ska så klimatisen kan få gå upp där. Och sen sparrisen ska komma här fram på finishen, kan man väl säga. Ja, snurfa, hon passar på att hjälpa till. Se att allting går rätt för sig. Får du god hjälp, Tobbe? Ja, ja, bra. Ja, det var fint, Snurfa. Sikkert du kan hjälpa godt. Yeah. Du hjälper så godt. Hej, skat. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig. Nu får vi se, hvor fint Pia har gjort det. Og det er klart for nye eventyr i lilla leken. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt, då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar, jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön. Jag gör mycket vatten i bäcken, så där så det hoppar och far. Jag gör först med svalor som flyger och myggor som svalorna tar. Jag gör löven i... Då gäller det att kolla in säkerheten lite grann också inför barnas skogslek. Du behöver spänna åt linan lite, men ändå, det känns som att den fungerar bra. Ja, och den gick ju bra den med. Då var det linat upp här för lite våtet, så allting får bli rent inför säsongen. Och då börjar det så smart att bli klart här inne. Strax kan vi bjuda in mountainbike-skolan och ha sina träffar här också. Till att börja med visa punkteringsbitar, hur man går tillväga för att bli punktering. Det vill jag gissa att många har gjort flera gånger och sådär. Men... ja, man har tänkt, eventuellt då, tänkt lite längre hur man lättast gör det. Jag tänkte byta på bakdäcken. Jag skulle kunna sätta upp den här, men det blir lite fusk då. Då är det mycket lättare att sätta upp den. Har man inte tillgång till skogen när man får punktering. Så jag gör inte det. Det första man kan tänka på om man ska ta hjulet, det måste man göra för att byta punktering, är att lägga ner, om man lägger ner kedjan på de minsta dreven, alltså minsta dreven bak och minsta dreven fram, då blir kedjan mer snabb och det är lättare att få av bakhjulet. Det är mycket lättare. Så jag börjar med det. Då har vi den här som slapp som den går. Och sen vet man ju också, sen när man sätter tillbaka hjulet och vet att den här kedjan ska hamna på det drevet. Man liksom inte tvingar dit den och lägger på det drevet, utan man vet att det ska vara på lägsta drevet. Så det är mycket lättare. Så lossar vi bakhjulet. Det går ju extremt tidigt när man har lagt ner kedjan.
det här folk inte lite för mig att få på att julen när jag skulle ta det första gången. Inte? Nej, det fastnar ju bra. Ja, det kan ju vara lite också beroende på cykel och sådär. Men om man gör sådär så brukar det vara lätt. Just det. Det här är en helt ny cykel. Då ser man att det sitter en sån här ring på ventilen. Och det hör jag alltid undrat varför de har sådana ringar. För det fyller ingen funktion överhuvudtaget. Så den kan man ta bort. Strunt dig. Samverka och nätverka. Vi kan fångas i vår litenhet eller stå fram i vår storhet. Valet är vårt. Det kan bli som en sport. Hur då? Gå till väga. Väga in, väga av och väga om. Viljan får slå på stort så vi får något gjort. Från ort till ort. Hur ska hela regionen kunna hantera situationen? Piffa upp på kompetensen. Vi måste inse konsekvensen. Nu får vi använda vår hela intelligens. För att stötta och bevara vår resiliens. Både i skola, hem och på jobb. Ska undervisningen ligga i topp. Vi tackar från oss och här kommer bilderna.